killed Laura Palmer. Vi ska nu bege oss till det lilla samhället Twin Peaks. Och ni minns säkert 17-åriga studenten Laura Palmer som hittas mördad, och då kallas FBI-agenten Cooper in. Ja, Dale Cooper kallas in för att lösa ett på ytan vanligt fall. Men under utredningens gång så upptäcker Cooper att det lilla samhället Twin Peaks ruvar på mörka och mystiska hemligheter, och inget i Twin Peaks är vad det synes vara. Och nu, 25 år efter den andra säsongen av kultserien, kommer nu äntligen den uppföljande säsong 3. Twin Peaks is back. Och i studion Tobias Söderman och Veronica Sandström. Fans får man väl säga till Twin Peaks. Absolut. Fint att ha er här. Mm. Tack. I natt så släpptes ju de 4 första avsnitten av säsong 3. Och du hade sett, vad sa du, 2,5? 2,5 avsnitt. Reaktioner? Oj. Alltså, det är ju en lång väntan kan man ju säga. 25 år. Ja. Eller ja, lite mer än 25 år. Mm. Ja, alltså det är svårt att säga, sätta ord på. Faktiskt. Men du, känner du besvikelse eller glädje? Eller? För jag kan tänka mig att när du har väntat så länge så är det ju liksom, förväntningarna är på topp. Ja, absolut. Det är ju jättestor förväntan. Men jag har ju liksom försökt att hålla den någorlunda nere. Men än så länge så ser det positivt ut, tycker jag nog. Jag är inte besviken i alla fall. Ja, det är bra. Mm. Tobias, vad är det som finns i Twin Peaks som engagerar så många? Oj, ja, men det känns som Twin Peaks är liksom ursprungsserien till alla tv-serier som man egentligen tycker är bra. Det finns liksom skräck, det finns såpa, det finns här polismysteriet. Mm. Det är en mäktig serie helt enkelt. Mm. Alla kan hitta någon bit av dem. Vad kände du nu då, 25 år senare? Det kan ha varit det konstigaste jag sett på tv någonsin. Nu såg jag det också på ett hotell här i Stockholm klockan 4 på natten, lite så här trött. Mm. Det var väldigt konstigt och väldigt bra måste jag nog ändå uttrycka mig om att den var. Ja, jag är lite chock, men jag är också nöjd. Ja, men vad härligt. Svårt att prata om det här. Vi ska inte spoila någonting för de inte har varit vakna vid 4. Men man kan lära sig ännu mer i Twin Peaks väg om man går in på en app som du jobbar med. Ja, du och din bror har liksom tagit det här till ett nytt steg. Ja, men jag jobbar ju med quiz mycket. Jag har hållit på med det i flera år med en grupp i Göteborg bland annat. Men jag och min bror är väldigt duktig på appar. Och jag är duktig på quizfrågor. Så vi slog ihop oss och gjorde en quizapp om då Twin Peaks nu i detta fallet. Vad roligt. Och appen heter då Let's Rock ett Twin Peaks quiz. Och där är det då 600 frågor om Twin Peaks, så man kan ladda upp lite inför den nya säsongen. Har du testat? Ja. Ja, gick det bra? Ja. Ja. Var det svåra grejer eller var det liksom? Ja, men det är ju väldigt nördiga frågor. Ja. Man ska vara liksom ganska påläst. Ja, man måste veta. Vad härligt. Hur kommer din Twin Peaks-kärlek sig? Alltså, den började tidigt. Den började när serien gick för första gången på tv. Det var ju 90-91 någon gång. Och då var jag ju typ 10-11 år. Mm. Så då kom, ja, det blev någon sorts kärlek vid första ögonkast kan man säga. Och så fastnade jag för serien. Och sen har den liksom varit med, helt enkelt. Mm. Har det varit självklart att det ska komma en säsong 3? Eller hur har ni liksom känt under alla de här åren att så här, det är kört? Ja, så har det ju faktiskt varit ända sedan för något år sedan. Bara. De har ju varit liksom helt att nej, det kommer aldrig att ske igen. Så att, det var en glad överraskning när liksom beskedet kom att det skulle bli en ny säsong eller en ny serie. Mm. Jag vill ju veta vilka som var kvar och vilka som är. Men det är väl ganska... Ja, precis. Det beror på hur mycket man ska säga. Men om ni kan ge en liten teaser. Men de har ju gått ut med en lista med 217 namn som är med i serien. Så den är väl ändå officiell. Ja, och där står det ju liksom vilka gamla karaktärer som finns med. Och det var väl ganska många, var det inte? Ja, det är ju också kul så här så många år senare. Ja. Ja, vad roligt. Tror ni att Twin Peaks kommer liksom behålla samma kult även nu när säsong 3 är släppt? Ja, det tror jag väl. Ja. Jag tror inte, den kommer inte ha så många nya fans kanske. Nej. Det är svårt att tro.
den är ju inte den där lättsmälta serien direkt, om man säger så. Men jag tror att de gamla fansen kommer nog säkert finnas kvar, den här starka kulten. De är ju rätt många också. Mm. Ja. Hörrni, var en får titta själv. HBO är det som har satt igång med den. Den kommer säkert komma på andra tv-kanaler också. Stubben, är stubben kvar? Och så kan man nörda ner sig också i en app. Det tycker jag var väldigt roligt. Vad härligt. Tack för teasen. Vi vågar lova att de kommer sitta uppbokade här nu och kolla på dem.